Hej och varmt välkomna till ännu en video från mig och min husbil, Lilla Fina. Den här videon kanske i första hand vänder sig till alla er nya följare. Det är så jättekul att kanalen växer och det är fler och fler som hittar hit, både till YouTube och till mitt Instagramkonto som heter Husbils-Annika. Jag tänkte att på grund av att det är så himla många, eller ja, himla många, ni är inte himla alls, utan många som har hittat hit, så tänkte jag att det kanske är dags att göra en liten presentation av varför bor jag i husbilen. Jag märker på de frågor jag får att det är flera nya och man orkar kanske inte scrolla tillbaka och leta i mina filmer, för att jag har ju pratat om det här vid tidigare tillfällen. Men en uppdatering, så den här videon så kommer jag ge er ett antal anledningar varför jag har valt att bo i husbil på heltid. Anledning nummer ett, alltså den största anledningen varför jag valt att bo i husbil, det är för att jag vill leva ett liv i största möjliga frihet. Det här har lockat mig i, jag tror faktiskt, i hela mitt liv. Jag har alltid lockats av människor som lever lite utanför det normala, som inte alltid följer det som vi fostras till att följa och leva det livet. Alltså gå skola, skaffa sig en utbildning, bilda familj, köpa hus, ta massa lån och så. Jag har också levt det livet, för att det är liksom svårt att liksom stoppa när man väl är inne i det. Och jag säger inte att det är något fel, men jag hade hela tiden en dröm om ett annat liv. Min första tanke var, eller som jag har velat jättemycket, det är att bo på en båt och segla jorden runt. Och bara ta mig till nya platser. Och träffa nya människor, uppleva nya kulturer. Bara uppleva äventyr helt enkelt. Men livet tog inte den vändningen och till slut så insåg jag att jag vill inte utsätta mig, eller jag kan inte, för jag är inte så skicklig på segla. Så jag vågade inte helt enkelt ge mig ut på havet alldeles ensam. Och när jag insåg det så kom jag på det här med husbil. Alltså jag och min familj förr i tiden när jag var gift, så bodde vi i husvagn på somrarna. Vi åkte till Medelhavet varje sommar, 10 år i sträck tror jag. Och var borta 4, 5, 6 veckor. Så det här med att bo i ett campingfordon, eller vad man ska säga, var ju inget främmande. Det var inget nytt för mig, även om jag på den tiden var gift och inte var liksom in charge av allting. Jag kunde nog egentligen ingenting då. När jag flyttade ut i husbilen så kunde jag absolut ingenting om husbilar. Men jag tänkte, köra bil kan jag. Jag har haft körkort sedan 1978. Så köra är ju inga problem. Sen får jag väl lära mig efterhand. Och det har jag fått göra. Alltså man lär sig ständigt nya saker. Så för mig var det, alltså den första anledningen varför jag valt att bo i husbil, att jag ville kunna parkera och vakna på nya platser hela tiden. Jag har bott i Lilla Fina nu i drygt ett år. Jag flyttade in i september 2020. Så snart är det 1,5 år.
Innan det så bodde jag i en annan husbil ett år, som jag, den husbilen. Det finns också någon liten film om det. Eller några filmer om den tiden. Den husbilen kallade jag för Fina Stina. Det var därför detta blev Lilla Fina. Så jag hade bott tidigare. Jag hade då, 2017 var det, när jag fick möjligheten att kunna leva så här fritt. Då gav jag bort allt jag ägde och hade till en kyrka. De kom med en lastbil och tömde hela huset. Sålde min lilla stuga som jag älskade. Och många sa, varför säljer du den? Du älskar ju det. Ja, det gjorde jag då. Men det här fria livet lockade mer. Alltså visst var det härligt att bo i stugan. Men jag kunde ju inte liksom flytta med mig den där stugan. Och det är det här jag tycker är så häftigt. Jag kan bo på olika ställen varje natt. Jag kan vakna till olika utsikter varje natt. Och det, eller morgon menar jag. Vakna. Det är det jag känner som en enorm frihet. Så för mig anledning ett var största möjliga frihet. Don't you wanna be free when you standing on the edge of time? One word's all I need to relieve you of your rising weed. Don't you wanna be free when you love? Uppnå den här friheten så insåg jag väldigt snabbt att jag behöver ju ha så få kostnader som möjligt. För jag vill inte jobba så himla mycket. Alltså det är inte så att jag är arbetsskygg. Jag gör saker och ting hela tiden. Som att driva den här YouTube-kanalen. Det är nästan ett i alla fall drygt halvtidsjobb. Och jag jobbar som timvikarie när jag inte är ute och rör på mig i längre sträckor. Allt det här har jag ju, alltså man blir inte jätterik på det här. Det är svårt att samla på sig massa pengar. Så att för att få det här fria livet så var jag helt enkelt tvungen att alltså ha så få kostnader som möjligt. Och det är ju det. Alltså, jag tror att det är många som håller med mig om det. Man blir inte så rik på de höga inkomsterna, utan det är eller de små utgifterna är det som gäller. Och bo i en husbil, då är det en sak som är väldigt bra. Det är att man inte kan köpa så mycket saker. Det finns inte så mycket pengar att göra sig av med saker. Alltså till husbilen kan man köpa hur mycket som helst. Men allt det andra, det blir ett per automatik ganska minimalistiskt liv. Det får inte plats så himla mycket saker här inne. Och det tycker jag är så otroligt skönt idag, att ha så få saker som möjligt. Och även när jag går in i en sån här affär, om jag följer med folk eller om jag själv går i ett köpcenter eller någonting, så brukar jag tänka så här: jag behöver ingenting. Alltså det är en befrielse för mig. Jag behöver så lite saker. Och det har jag ju, alltså jag var likadan förut, så det är ingenting som jag har blivit tvingad till att lära mig för att jag bor i en husbil. Men nu är det mycket enklare i alla fall. Det var ju lättare att lockas till spontanköp när jag hade plats med grejen. Men nu så brukar jag tänka, köper jag en tröja till så måste jag plocka ut en tröja. Jag kan inte ha för många. Och det är ju så skönt. Min ägodelarna äger inte mig längre. Jag är fri att göra andra saker på min fritid än att ta hand om det jag äger. Förutom husbilen. Och det är ju en del pyssel förstås.
när jag ändå pratar om det här och har väldigt lite saker, så ska jag visa lite behind the scenes. För just nu ser det ut som jag har 1000 grejer. För jag har inte röjt upp. Jag har ägnat morgonen åt att jobba med mina sociala medier. Och jag har duschat. Jag har kört mitt elverk för att jag behövde ladda mina batterier. Alltså jag har gjort massa småpyssel. Och då är det, ser det ut som att jag har 1000 miljoner grejer. Så har du ont av röra, så får du väl blunda några sekunder nu. För här kommer verkligheten. Här, jag har suttit med datorn. Jag har plockat över från till min hårddisk den här. Jag satt här igår kväll och hade massa tända ljus. Handduken hänger här efter duschen. Här ligger tröja. Här är mina halsdukar. De här använder jag och täppa till kallraset vid dörren. Jag har inte diskat. Det måste jag göra. Ja, och här har jag fått knö in mina mattor som jag har på utsidan. De använder jag att ställa framför dörren annars. Och varför de är inplockade i bilen, det kan du se i någon film där det står. Alltså det var min förra film när jag lärde mig varför mitt dieselverk eller dieselvärmen inte funkade. De här låg i vägen. Ja. Här är jag nyduschad och naturell. Så även om jag har lite saker, så kan de här få sakerna röra till det ganska mycket. Men snart så har jag plockat undan. Någon fråga som återkommer ganska ofta till mig är det om, är du inte ensam? Är det inte, vill du inte ha någon att dela dina upplevelser med och sådär? Och jag känner ju mig aldrig ensam, även om jag jätte ofta står så här. Nu ska jag visa. Ah, titta så vackert. Idag är det inte igenmulet. Jag står nere vid Värnen på en av mina favoritplatser så här på vintern. När det är mörkt, när jag kommer på kvällen, då vill jag åka till en trygg plats där jag vet hur underlaget funkar. Och långt där borta är Kinnekulle. Här står jag helt ensam. Men det som är en stor fördel med min husbil, det är att jag numera har mycket lättare att umgås med folk. Innan jag flyttade in i husbil så bodde jag i en liten stuga ute på landet. Och alla tyckte jag bodde jättelångt bort. Det var, fast att jag tyckte inte alls jag bodde långt bort, det var inte alls svårt. Jag hade bil och jag kunde köra till mina vänner. Många av mina vänner hade bil, men det var långt för dem att köra till mig. Så att det blev mindre umgås. Att umgås med andra. Idag så kan jag hälsa på mina kompisar. Jag bara ställer mig utanför någonstans. I närheten eller på deras garageuppfart. Eller vid, ja, bara i närheten. Vi kan umgås hela kvällen. Vi kan till och med ta ett glas vin. För ingen behöver åka köra bil. Och sen säger jag hej då och går ut och lägger mig här i mitt hem. Mina vänner behöver inte ordna mig frukost som det var förut om jag skulle sova över. Jag har allt här. Mitt hem är med mig. Så det är så mycket enklare idag. Det gäller även när jag åker och hälsar på min familj. Alltså det är mycket, mycket lättare. Ingen behöver ställa till någonting för att jag kommer att hälsa på. Sen kanske inte jättemånga kommer att hälsa på mig. Men det gör inte mig någonting. Alltså det utrymmet är ju inte så stort. Även om man kan få plats en hel del här. Men nu har det ju varit covid i 2 år. Så att man ska ju ändå inte hänga så många på ett sånt här lite trångt utrymme. Men lilla fina är också, jag har 5 bältade platser här så att jag kan ha folk med mig som åker.
Idag är det väl mest en av mina döttrar som brukar hänga med mig. Och då bäddar vi ner dinetten där. Och har det hur mysigt som helst. Så att det är en bauta stor fördel att bo i husbil. Att jag har alltid mitt hem med mig. En annan anledning varför jag älskar att bo i husbil. Det är att jag på den ljusare årstiden. Det är inte lika rätt på vintern. Men det går då med. Det är att när jag slutar mitt arbete. Så kommer jag snabbt ut i naturen. Och kan gå min promenad. Och jag kan elda. Jag älskar att elda. Ni som har följt med här vet att jag eldar överallt. Jag är en liten pyroman. Det finns ingenting mer rofyllt, avkopplande, återhämtande än att sitta vid elden. Och när jag bodde i lägenhet eller i hus så blev det aldrig så. Och jag har funderat mycket på det. Varför gjorde jag inte det? Men det var ett företag. Nu är det liksom så himla enkelt. Jag hinner på vår och höstar och så ta vara på ljuset även om jag slutar ganska sent. Så hinner jag ut en stund. Allting är med. Och det är bara liksom pjopp, pjopp, så är jag ute och kan bara njuta. Och jag har en kompis som jag umgås mycket med. Och han bor i en liten lägenhet. Och när jag hälsar på honom så åker vi. Jag tror aldrig nästan vi sitter i hans lägenhet. Utan vi snabbt bara ger oss iväg. Och så ger vi oss ut och eldar. Eller bara, alltså i vädret busigt. Så sitter vi här inne. Men då har vi en utsikt. Vi väljer, vill vi se en sjö? Vill vi vara i skogen? Och, alltså det är en sån underbar känsla det här. Att kunna återhämta sig så snabbt. Tack vare lilla fina. Det är, det är nog kanske en av de bästa fördelarna jag har med att bo i husbilen. Jag är på väg till jobbet nu och jag har ju njutit av den där fina utsikten hela förmiddagen. Även om jag inte har hunnit vara ute och gå. Nu så, men jag ser det varje gång jag bara liksom tittar här. Jag vet inte om ni kan se här, men titta. Fönstren är så skitna. Jag stod och diskade här förut. Då tittar jag ut på detta. Fint. Nu är disken undanplockad. Jag håller på att plocka det ihop för att jag ska åka till jobbet. Och då, det är ju ett litet meck. Men det är absolut inget besvär. Det är att plocka bort grejerna som, så att det inte flyger och far. Och då bara lägg här. Titta där. Det är lite julklappar som jag har tunnit med att dela ut till mina släktings småbarn som där det blev corona över jul så vi kunde inte träffas. Men snart ska det nog bli. Men de ligger fint här bakom kudden när jag kör. Mitt vattenglas stoppar jag bara ner i diskon blir det nu. För den var inte diskad såg jag. Allt annat var diskad. Här kör jag med lite glasåtervinning också. Det får jag ta tag i. Men det kan åka där så länge. Och sen är det bara att knäppa loss eller knäppa fast mina luckor. Och stänga till. Här har jag ju duschat och jag har tagit bort duschdraperiet och det är stängt. Så. Så även fast jag idag börjar klockan 1 så har jag ju hunnit se lite fint. Och det är så skönt. Ja, det är en av mina superanledningar varför jag bor i husbilen. Jag kan återhämta mig väldigt snabbt.